Hej Nadja och välkommen Nina. Vad kul att du kunde komma hit. Och vi har ju som sagt fått lite frågor av vårdnadshavare och sådär om digitala medier. Men hur kan du svara på den? Varför ska vi använda digitala verktyg i förskolan och hur kan det gynna barnens utveckling? Jag tänker att det som kan vara viktigt att du tar med er till er verksamhet, eftersom att också ligger i ett multietniskt område, det är att digitala verktyg är superbra att kunna använda i er undervisning för att stärka barns flerspråkighet. Speciellt om det är så att ni pedagoger kanske inte har kompetens i flera olika språk, så kan andra applikationer på digitala lärplattor till exempel användas för att skapa en gemensam grund för barngruppen och utforska fler språk än bara det svenska språket. Just det, det är jättebra. Ja, vi har ju väldigt mycket språk i vår barngrupp. Jag tar ju försöker ta tillvara på oss, så det är jättebra. Och det som är liksom ett annat väldigt bra komplement i det här, det är ju att någonstans så behöver ni ju arbeta gentemot förskolans uppdrag och läroplan, där ni ska lyfta såväl det svenska språket som andra modersmål i barngruppen och liksom intressera barn. Och digital kompetens är någonting som också stärks genom att det är en av EUs 8 nyckelkompetenser. Så det är någonting som fler länder strävar efter att liksom ge sina framtida samhällsmedborgare. Just det. Tack så jättemycket, Andrea. Tack!